God morgon. Idag tänkte jag vlogga. Det var jättelänge sedan jag vloggade, så jag tänkte nu är det dags. Så klockan är så mycket. Ja, nu ser jag hur jag ser ut i håret. Jag tänkte åka till frissan nu och klippa mig. Men gud, jag var så trött igår så jag inte ens drog i handbromsen. Okej. Det har varit en brutal helg på jobbet. Jag har så mycket att göra. Helt slut. Och då känner man så att det är bra att klippa sig klockan 9 på morgonen. Man hade behövt haft lite sovmorgon på morgonen. Tänk mig, herregud va. Ja. Men jag glömde kameran, så jag filmar ju. Oj. Jag filmar ju med mobilkameran nu då, för jag glömde kameran. Ja. Men ni får hänga med då, så ja, ni får hänga med. Gud, jag har inte ens en hjärna. Min hjärna ligger kvar på huvudkudden hemma, tror jag. Vi syns hos frissan, va? Sådär, äntligen klar. Jag tycker hon är så duktig och det är så kul och trevligt att bli klippt av henne. Hon är jätteduktig. Så nu har jag faktiskt bokat en ny tid också till den 29 november, då är det konsertdags och då är det skönt att ha någon som fixar frillan, eller hur? Så nu ska jag ta och åka hem, det är jättefint väder ute. Så ja, åka hem och fixa lite innan vi ska iväg. Vi ska faktiskt åka in till Stockholm idag bland annat. Men kolla vädret. Visst är det fint? Så. Det känns jättekonstigt att vara i våra gamla arbetartrakter, kan man säga. Ja, Stureby bilservice. Alltså jag körde ju en gång i tiden kvällstidningar i. Nu åker vi den vägen. Du får kort vilket håll. Vi skulle till kyrkogården. Ja, vi ska till kyrkogården. Då kan vi svänga Högdal. Okej. Ja. Som sagt var. Jag körde kvällstidningar i Stuvsta och Stureby. Och min man, fast innan han var min man, har ju varit brevbärare i Stureby, Årsta, Enskede, allt vad han nu har varit. Så här har vi snurrat runt väldigt mycket. Alltså de har byggt så otroligt mycket överallt. Man blir helt... Och där, och wow. Nej men hörru. Alltså det här är helt otroligt. Helt nätt. Hittar vi ut? Ja men alltså... Jo men det måste vi göra. Jo, det gör vi ju. Vi kan inte använda GPS, det är ju helt stört. Det här är ju där du typ är uppvuxen. Du är uppvuxen i Farsta, Bagarmossen. Rågsved centrum. Men herregud alltså. What? Var det gubb? Jag bodde i Kjell Bergqvist. Kjell Bergqvist? Känd från TV. Känd från TV. Kan ni också köra så här lite road trips när ni ändå är ute och far? Alltså det var ju det att syster och dotter skulle hämta en bil här ute. Som har varit på service och därför så bara, nej men vi ska nog... Just det. Men gud, har inte vi varit här där och kastat dart någonstans? Brukar ni någon gång bara ta så här en roadtrip, var ni har befunnit er förut liksom
i dåtiden och bara, vad heter det, inte dåtiden, vad heter det? In the past. Gud, tunnelbanan, jag måste vänta. Jag har ingen. Men var ligger den? Vänta, vänta. Nej men gud, det är min gamla arbetsplats. Men vi är här! Det är helt otroligt, vi är ju här! Min gamla arbetsplats låg där nere. Fast då heter det Statoil. För vi kommer säkert alltid vara Statoil. Mm. Nu är det Circle K. Här inne var det Högdalens centrum. Men vi har tänkt oss så att eftersom vi ändå är ute på den här sidan stan så ska vi åka förbi Skogskyrkogården och lägga blomma. Nu har vi inte köpt någon blommor. Vad ska vi köpa det? Nej, dyrt. Mm. B. B. Ja, det kanske vi kan göra. Hitta lite. Jag skulle ha köpt dem. Ja, men vi kanske hittar dem. Vi ska lägga blomma till mannens bror, syster med familj och hans mamma och pappa som ligger på Skogskyrkogården. Och sen om vi kan åka förbi Sollentuna där min mamma och pappa ligger. Och då har vi gjort det för jag tror att jag jobbar Halloween. Vad heter det? Inte Halloween. Alla helgona. Alla helgona. När man ska åka ut till gravarna. Och då tänkte jag, då kan jag när jag kommer hem från jobbet bara gå förbi kyrkogården som jag har hemma och sätta ljus. För då tror jag att man får sätta ljus. Ja. Ja, nej men. Alltså det är inte så många av oss kvar nu. Alla är döda. Det som är bra med att inte finnas längre, det är för att slippa allt skit som är i världen. För det är mycket, det är så mycket så att man har svårt att ta in allt. Det är bara elände överallt. Man står också. Sjösavägen, det känner jag igen. Sjösavägen. Vad var det på Sjösavägen? Okej, nej men. Min man var snäll och körde fram ända till skylten där. Jag har lite ont i benet så att jag vill inte gå så långt. Okej, nu hör man ju Nynäsvägen som går bara. Men har ni någon gång gått på en kyrkogård och bara känt den här stillheten? Det här lugnet som man får när man går på en kyrkogård. Jag gör det.
Jag tycker det är... Man kan inte säga att det är mysigt att gå på en kyrkogård, men det ger ett lugn. Och känner man sig stressad och... Ja, lite... Typ vankelmodig och vad man nu ska säga. Så kan det vara rätt skönt att... Faktiskt bara... Gå in på en kyrkogård. Så det kommer han där borta, så tänkte jag... Jag börjar tassa. Det är alltid samma svårighet att hitta en grav, men det är ett antal. Och jag tror att vi ska in där borta vid papperskorgen. Men jag är inte hundra, men det känns som det, för att vi brukar stanna bilen bredvid den här jättehöga kanten, vet jag. Så att det har varit svårt att få upp bildörren. Och sen är det... Sen... Jag tror att deras gravsten är vid ett träd. Kommer en bil också. Oj! Jag vet inte, skjutsingen. Så det är svårt att veta. Man får liksom verkligen tassa in och titta. Man måste också känna vördnad för dem som ligger här. Nej, det var fel. Ja, men så var jag så osäker, för jag tänkte trädet där, men det finns ju träd där borta också. Så... Ja... Nej! Ännu längre bort. Oh, gud, det är så många stenar. Oj. Men titta vad som står här. Ja. Ja, men vi hittade den i alla fall. Filma just nu när det står still. Jag tänkte jag skulle filma lite vy ifrån Essingeleden sen, så att jag återkommer strax. Thank you.
Jag ska också packa upp min drönare som jag fortfarande inte har gjort. Det är typ, är det 2 eller 3 veckor sedan jag köpte den. Men har inte haft tid för jag har jobbat. Så det ska jag också hinna med. Jag tänkte att jag skulle vilja testa att flyga den imorgon. Över den där bron annars. Ja.
är som så, pappa ligger i en grav och min mamma ligger i minneslunden. Så att, ja. Ja. Jag sitter och viftar med saxen fortfarande. Vi tog med saxen som sagt var. Sax. Men hittade inte. Och då hade den fastnat med den här lilla kroken. Uppe i fickan. Så... ja, jag hade den med mig i alla fall. Ett hål. Och då i backen? Nej, eller en grop där. Ja, du menar så. En byggnadsgrop. Ja. En byggnadsgrop. Ja, det är så otroligt vad de bygger. Eller inte. Nu ska vi nog bara rakt igenom i alla fall. Tror jag att den är återlämnad. Jag har för mig att det var. Det känns som att det är där. Men jag är inte riktigt hundra. Jo. Jag tror att det är. För jag faster sa det att hon skulle göra det. Men då går vi till minneslunden och så lägger vi två blommor där istället. Så får det bli. Vad tror ni egentligen? Tror ni att när man går bort, kommer man till sitt livsform i den sfären man befinner sig i då? Efter det här jordelivet? Eller tror ni bara att det tar slut? Jag tror att man... ja, man mår som bäst. Och sen har man det väldigt bra, tror jag. Ja, det tror jag. Så jag är inte rädd. Och har ingen ångest över det. Det finns så mycket annat att ha ångest för. Vart ska du? Ja, men du kan ju gå. Jag pratar ju med mig själv. Ja. Det är svårt att veta. Vart ska jag gå någonstans? Så gå du bara. Tillbaka mot bilen. Ja. Men vilken fin gravsten. Ja, och inte hitta på någonstans där det finns lånekrukor. Det känns jättetokigt. Vad ska vi lägga upp på blommor då? Min man hittade i den svarta lådan där borta. Vi får väl ta lite vatten ifrån den lilla dammen. Så i alla fall få någonting. Jula först. Jula, ja.
om det är öppet. Innan det tar slut. Nu ska vi se Jule. Barkarby. Åker vi förbi? Ja, det var åker förbi. Jag var inne på julen och köpte ett nytt gaskök. För det som vi hade brann ju förra året och så försökte vi igen nu för några veckor sedan. Och då pyser ju gasen ut. Så nu har vi köpt ett nytt. Och så skulle jag fråga vad den här förpackningen kostar. För det var den enda som inte hade någon prislapp. Då blippade hon in den i kassan och sen när jag betalade så bara över 300 spänn. Det skulle bara kosta 299. Hon bara nej förlåt. Jag glömde att plocka bort rollen. Jag bara... Hon bara, ni får äta med andra, jag bara. Så då blev det att vi gick tillbaka och hämtade en ny påse. För min man hade precis gått tillbaka men vi sa, nej men då ska vi inte ha den för den kostar 70 spänn. Men ja, det var väl meningen att vi skulle ha rollor då. Så då åkte vi hem och tuggade på lite rollor. Hoppas att det är lugnt på vägen hem och så ska det upp höger här nu. Ja. Vi hade två polisbilar bakom oss som bara vum, vum. Den ena den var jättetung. En hummer. En hummer, så! Jag visste väl att det var något tungt. En hummer. Den drog en jäkla fart. Vum, så det, bara, det är så mullrar i backen liksom. Men... nu ska vi åka hem. Ja. Och bara koppla av. Jag har jätteont i mitt ben. Det är så man kan hålla sig för skratt lite. Men vi har ju fått lite gjort i alla fall. Så vi fortsätter med yrket. Jag ska hem och ringa på Synsam också för först, eller inte Synsam, Specsavers. För att mina glasögon är skeva, det sitter snett, det gör ont, det klämmer. Och så börjar jag se så dåligt, så att jag behöver ju kolla synen också. Men att sitta i bilen och bara, det väntar tid hit och dit. Så att nej, jag gör det när jag kommer hem. Om jag inte åker fint, vi kan åka förbi. Det kanske är lättare än att sitta på telefonkö. Vi åker förbi Specsavers hemma och bokar en syntid. Oh, då är vi tillbaka vid husbilen också. Nu har vi fått husbilsgrannar. Man har liksom inte riktigt lust va, att gå in. Det är fortfarande enris överallt men... ja... Det verkar inte som att de bryr sig speciellt mycket om det. Aj. Det är så här törs man går in. Nej, det var lugnt. Men alltså känner det vad surt det luktar alltså. Det luktar så jävla konstigt. Det luktar skitkonstigt. Törs man öppna den jävla lådan nu eller? Är den undre först? Titta om det ligger nu. Hej, det är lugnt. Okej då. Åka till affären. Handla lite mat. Åka förbi Specsavers och boka tid. Och sen åka hem. God morgon. Nu har jag inte filmat på några dagar för att jag har haft så ont i hela kroppen. Mest i benet. Jag har inte kunnat stödja på det så att just nu är jag hemma från jobbet. Igår kväll fick jag tid sent, typ 7:30 hos den kiropraktorn jag går hos. Och då besannade han mina farhågor om att jag var 3 centimeter sned. Och att jag då ändå har så brutalt ont med tanke på att jag har full smärtlindring i vanliga fall så då sa han bara suck. Jag fattar. Nu är jag också på väg ner.
hos sjukgymnasten. Och idag har jag automatbilen också. Så jag slipper växla. Det är lite svårt att växla och andas samtidigt. Ja, det lät väl väldigt konstigt, va? Men jag kan inte trycka ner kopplingen, växla med växeln och andas samtidigt. Det går inte. Okej. Men fint väder idag. Hoppas att det kan bli en bra dag idag. Igår låg jag hela dagen för att jag kunde inte röra mig. Och det är ju tråkigt med tanke på att i den här 365 dagars blanka boken så vill man ju skriva något roligt varje dag, va? Men det har inte riktigt blivit så. Men det är som det är. Man är nära till lasarettet ändå. Oh. Och när jag parkerar på parkeringen så bara, vad fan är det där min dotters bil? Vad är oddsen på hela parkeringen jag har bakom att jag parkerar mitt emot min dotters bil? Ja. Det är lite roligt. Var jag tvungen att fota? Jag ska skicka, hon jobbar väl idag. Hon är ju undersköterska. Hon pluggar till sjuksköterska. Och det behöver vi väl, va? Massor av. Så jävla mycket äckliga kryp på den här balkongen. Oh, svart jag hade blivit där. Oh, nej. Jag håller på med lite Halloween-pys. Då måste man ha lite svarta kulor. Som det. Och vi behöver ha lite orangea kulor. Som är Halloween-färg också. Svart och orange. För att kunna fixa allt. Nu får du stå och lukta där ute för att det luktar så jävla illa. Ursäkta röran. Vi har hela husbilen hemma också. Alltså det är deprimerande att säga att igår var ingen rolig dag. För vi skulle till min kiropraktor för jag har ju fruktansvärt ont i hela kroppen. Och ja, men vi åker förbi husbilen först. Så sagt och gjort. Oj, sagt och gjort, det gjorde vi. Och jag kände redan, alltså det var ju becksvart. Jag var ju alltså där vid 27 igår kväll och det är ju mörkt. Och innan jag hade klivit in och tänt våran panel så jag kan tända lampan, så känner jag bara att det kommer ligga i musfällan där. Inte nog med det. Det hade ju stängt blod. Alltså, det var så vidrigt. Jäkla svart jag vart. Ja, men alltså, det är inget kul. Och det tar ju bort udden av allt det roliga som har med husbil att göra, liksom. Se om jag bara kan. Tvätta händerna. Eller? Ja. Så att jag ska väl ta och ringa till Anticimex nu och fråga vad jag ska göra. För jag måste bli av med det.
Och jag har frågat, kan jag få byta plats? Tänkte om våran är så gammal så att den kommer in överallt i alla skrymslen och vår liksom. Men det finns inga andra platser. Nej, vad gör man då då? Jag kan inte ställa den på parkeringen här ute, det funkar ju inte. Det blir ju skittokigt. Oh, vad det luktar starkt även här inne. Men ja, det är som det är. Så nu har vi... Vilket får mig att bli knäpp. Mer knäpp än vad jag är i vanliga fall. Mm. Ja, men det är lite jobbigt. Alltså... Det är så jävla tråkigt. Gick den där på? Okej. För här har vi ju orangea bollar. Har ju faktiskt... Det borde funka. Ja. Om inte annat så kommer ju det märkas sen. Kan inte mer än gå till helskotta. Ja. Alltså man har ju... Saker överallt liksom. För det är ju det. Jag tyckte jag var duktig och städa av hela. Men nu har vi liksom ställt upp massa saker igen. Mm. Och sen har man ju begränsningar. Man har ju ont överallt. Nu har jag varit, igår kväll var jag kiropraktor och jag var 3 cm sned. 3 cm är ganska mycket. Jag har ju känt när jag suttit på en stol att högerbenet det hänger ju i luften. Och jag äter ju ganska mycket smärtlindring i vanliga fall. Och ändå har då över 10 på min skala. Så han säger, måste du alltid vara så extrem? Ja. Så nu har jag fixat det. I morse var jag ner till sjukgymnasten. Så nu har jag fått... ja. Jag har också fått sjuk... Och det som lät precis nu, det var ju min kaffebryggare nu. Ah, det gick att tända lite. Du vet, man försöker att spara på el. Men vad skulle jag säga? Vi tänder upp lite. Jag fick ju då 4 övningar som jag ska träna. En gång om dagen. Ja. Nästa vecka kommer lön. Då ska jag gå till gymmet och köpa ett gymkort ett helt år. Så att jag kan också utnyttja min friskvård från jobbet. Så vi ska väl kunna råda bort på den här skutan kanske. Ja. Ja. Hela förmiddagen idag efter jag kom hem därifrån i morse. Har jag läst Isfolket. Och är så nära slutet nu. Jag har bara 1,5 bok kvar nu. Sen är Isfolkets 47 böcker inlästa och publicerade. Och sen ska jag börja med nästa del av trilogin som heter Häxmästaren. Och den är också väldigt bra. Ja. Och det var väl typ 15 böcker på den. Mm, så jag har ju att göra lite då. Men gud vad det luktar illa om den där sprayen. Men det var en bra svart blank. Ibland tänkte jag så här, jag kanske skulle haft matt svart. Sen måste jag också ner på Dollarstore för att det är ju en Halloween-grej. Då kanske man ska ha lite typ så här... spindlar eller fladdermöss eller spöken eller så. Ja, jag får se hur det kommer bli. Som sagt, man är ju halvt invalid fortfarande så det går inte att göra sådär jättemycket. Man orkar göra lite och sen bara men ja, jag
kanske orkar åka iväg. Jag ska ha lite te först. Alltså någonting som jag verkligen skulle vilja önska mig. Tänk om det kommer hem en inredningsmänniska och bara... Så här ska du redigera. Man är så inne på att redigera. Så här ska du inreda ditt hem för att det ska bli... Alltså att det ska uppnå sin fulla potential. Vad nice det hade varit. Jag har hela tiden så här... Åh, men om vi köper det där. Eller om vi byter oss till mot det där. Eller... Ja, det blir aldrig bra. Och jag har känt det varje gång man har flyttat till en ny lägenhet så bara passar de gamla möblerna inte in. Så jag orkar inte det där. Så det är liksom High Chaparral här hemma. Jag tycker det är så tråkigt. Och så tittar jag, har ju börjat följa en tjej. Alltså ni måste följa henne. Hon heter Caroline Levino. Levino. Alltså... Wow, hon har det så fint hemma. Jag blir så här, jag vill också. Så det var hon som fick mig till att rensa bort hela min köksö. Och bara, woohoo! Och nu ser det lika mycket ut igen då. Men det finns hopp. Och man känner redan, man kommer kanske i samklang med sin egen kropp. Så kanske allting blir mycket lättare, vad vet jag. Testa på det. Tyst med dig. Tror jag behöver kalka av den där igen. Shh. Och vet ni vad jag ska göra nu? Jag ska öppna min drönare. Men det kommer bli i en annan video. Det kommer bara bli en drönarvideo. Jag köpte den för... Tre, fyra veckor sedan. Och jag har inte haft tid, ork, lust... Mod. Alltså det krävs lite mod också och liksom försöka få till det, för att man är inte så teknisk på sådana saker, så att det är lite att bita i. Men jag ska göra det, för att jag vill få upp den i luften. Alltså jag är så sugen. Jag fick ju, alltså jag träffade ju ett så underbart par nere på Skara-träffen, och ja, han hjälpte mig att få in min lilla kamera, den här DJI Mini Pocket 2, till min telefon, vilket jag bara slet mitt hår. Och då hade han en drönare. Och han bara, du får låna den. Alltså, flyg med den. Jag bara, törs du verkligen det? Han bara, ja. Och släpper ut bakarna, så står den kvar bara. Alltså, jag blev helt såld. Tack. Tack, tack, tack. Om du tittar på det här. Jag hoppas du tittar på det här. Tusen tack. Så att, nu ska jag göra det medan de där kulorna ute på balkongen torkar. Det känns ju lite bittert att jag har förstört mitt bord där ute. Jag tänkte inte på att det skulle droppa. Men då kanske man kan lägga någon duk över eller något. Nog om det. Nu ska jag ta och sätta fart, för klockan är redan så mycket som 14:28. Oh. Okej. Den här dagen gick ju fort. Okej då. Nej, men vi syns lite senare. Det här kommer, jag trodde det skulle vara en dagvlogg bara, men det visar sig att den här vloggen tar lång tid att göra. Men den som väntar på något gott väntar väl aldrig för länge, eller vad säger ni? Då är det dags igen då. Det blir ingen ordning på den här vloggen. Det är bara lite här, lite där, lite här, lite där. Men nu står jag faktiskt utanför Friskis och svettig, så jag tänkte jag skulle gå in och fixa mitt friskvårdsbidrag där. Att jag kan börja träna. De har byggt om lite, så det var väldigt annorlunda från när jag var sist. Typ 2 år sedan eller något. Men, nej, men nu går vi in va.
Ja, det här tog tid. Men herregud. Jag har ju så här friskvård, e-passig från mitt jobb. Och det var jättekrångligt. Det var det krångligaste ever. Men nu är det gjort i alla fall, får vi se då. Jag kunde liksom inte komma förbi att jag skulle knappa in mitt eget kortnummer. Och då skulle jag betala själv. Jag fattar inte det där. Ja, ja, det är bara pengar. Mm. Det löser sig säkert. De var jättetrevliga, de har byggt om, de har gjort jättefint sen jag var här sist. Jag bara... Mycket maskiner, allt gammalt är borta och... Ja. Så nu jävla kroppen, nu kör vi va. Nu ska jag faktiskt åka förbi Alina också och fixa min mobilskärm. Alltså den här... Vad heter det? Inte den... Alltså... Vad fan heter det? Skyddsskärmen som jag har satt på utanpå telefonen. Den är sprucken och så sprack den ännu mer när jag använde drönaren sist. Så det ska jag göra nu. Sen ska jag hämta barnbarnet och sen ska vi börja julpyssla lite. Så det blir roligt. Ja, nej men...